Sådär, är den igång? Japp. Den är igång. God dagens allesammans. Vi är på Malvin 2 nu. Och det här blir en väldigt crappy video, men vi hade egentligen bara tänkt berätta en grej som... Alltså, det känns så fullt att säga, det spelar egentligen ingen roll. Jag vet inte varför ni borde veta det, men... Det känns som att ni borde, eftersom vi vill att ni ska känna oss och vi vill att ni ska veta liksom hur saker och ting är. Ja. För det är så att jag och Pontus, vi skulle bli jätteglada om ni röstar på oss i Guldtuben. Ja, så att gör det. Innan klockan 18.00 så kan ni rösta. Så rösta sända på oss, årets humorgrupp. Rösta på fotbollsgudarna som årets collab. Varför inte rösta på oss som årets youtuber? Mm, det skulle vara jättespännande. Sladdrask som årets klickmonster. Jajamän. Men främst av allt, årets humorgrupp och fotbollsgudarna. Det vore väldigt nice. Så nu vet ni det. Det känns skönt att ha fått det av bröstet. Ja. Jag hoppas att vi ses på utanför Kinateatern den 2 maj också. När vi går på... Ni kommer inte att missa oss, kan vi säga. Men vi säger inget mer än så. Ni kan inte missa oss om vi är där. Om ni är där. Okej. Tack för att ni tittat, hörni. Vi ses med stora och episka nyheter på huvudkanalen inom en snar framtid. Vänta, ska vi säga vilken dag? Det blir ju... Ja, 10 april. Är det fredag nästa vecka? Ja, det är fredag nästa vecka. Då kommer det stora nyheter. Så, rösta på Guldtuben!